Hej och återigen välkomna till Kalmar och till Linnéuniversitetet och till webbprogrammerarutbildningen och utbildningen utveckling och drift av mjukvarusystem. För det är det ni har ansökt till och blivit antagna till att läsa hos oss. Jag presenterade mig tidigare, jag vet inte, jag tror de flesta var på introduktionen här borta, men jag heter Johan Leitet och är programansvarig för webbprogrammerarutbildningen. Och anledningen till att vi har samlat de här två utbildningarna i samma sal nu och inte kör separata introduktioner, det är för att de här två utbildningarna är väldigt i grunden lika. Vi jobbar på ungefär samma sätt. Lärarteamet är detsamma oavsett vilken utbildning man väljer. Det är inriktningen på de här som skiljer sig åt. Där webbprogrammerarutbildningen är mer fokuserad på att bygga webbapplikationer så handlar utveckling och drift av mjukvarusystem kanske mer av drift av den här typen av applikationer. Och med molndrift och de här bitarna. Jag kommer inte att prata jättemycket om innehållet i utbildningarna idag. För min erfarenhet är att om jag står här och drar alla kurser och sådär så det är många som har beskrivit för mig. Kan det ha varit du, Mikael, som sa det här till mig en gång som jag brukar köra för länge sedan? Att det här första dagen brukar vara helt svart. Ja, Mikael har läst det tidigare så det är därför. Men han sa det att den här första dagen, det är så mycket information så att när man ser tillbaka på den dagen så minns man ingenting. Och så kommer det nog vara för er lite. Så att jag vill mest gå igenom de mer liksom, grundläggande bitarna så att ni känner er hemma, så att ni vet vad ni ska göra den här veckan och sådär. Så att ni inte känner er allt för vilsna. Sen kan vi lägga på den här informationen mer programspecifikt lite senare om några veckor och mer när ni har liksom hunnit landa och börjat känna in rollen och vet vilken utbildning ni har gett er in på och sådär. Och då kan vi gå in mer på innehållet. För er som är på distans och för er som är på campus så är det bra att veta. När vi befinner oss i den här salen så står det en kamera där borta. Den filmar mig, den filmar inte era skärmar, ni som sitter där och sådär, så ni kan vara ganska lugna. Däremot om ni reser er upp där så kommer ni att komma i bild i kameran. Bra att veta om det skulle vara som så att man har skyddad identitet eller någonting och inte vill synas på den livestreamen så håller man sig från den kameran. Då går det jättebra att gå in genom den där dörren och kanske sitta i det där området, då är man väldigt safe. Det här gäller ju för samtliga våra kurser i princip, så streamas de på YouTube och de spelas därmed också in och sparas där. Det är ju en jättefördel för er såklart. Kan ni inte vara med på en föreläsning så antingen tittar ni på den hemma eller så tar ni del av den i efterhand. Jag kan tycka att det är rätt skönt också att kunna köra vissa föreläsningar i dubbelhastighet och sådana här bitar om man vill det. Ja, en fråga. Är det live nu? Jajamän. Om ni går in på coursepress.lnu.se/live så finns det en listning av våra salar och våra kanaler där. Och den här heter Computer Science and Media Technology Play 2. Så Play 2 brukar vi säga. Är det just nu. Och det är den ni kommer att ha i väldigt många kurser här under hösten. För de är lite knutna till salarna. Det är väldigt ovanligt att vi är i den här stora salen som vi är idag. Efter det är helt enkelt för att ni är så många så då är vi här. Här har vi en lite enklare setup. Jag kan inte se mig själv och jag kan inte styra kameravinklar och sådär. Så att därför sitter Jakob inne i vår studio och klipper det här just nu då. Men i många kurser så sköter vi det där själv så småningom. Det innebär ju också som jag sa här tidigare att jag får vänta in tills faktiskt streamen kommer igång. Det innebär också att när vi har rast så småningom så kommer jag säga att vi har 10 minuter eller 15 minuters rast och då är det 15 minuters rast för nedräkningen går igång och när nedräkningen har räknat ner då kör jag igång även om inte ni har hunnit hit så att ni vet om det. Tittar vi på nybygget så kommer vi att jobba lite mer med skärmar och sådär så att man kan se ut i korridorerna hur mycket tid man har kvar och sådär på rasten. Men det har vi inte riktigt fått på plats här än. Det sitter kameror i salarna också så ni vet om det. De där ska ju normalt sett inte streama ut någonting när man inte har föreläsning, om det inte är någon som har glömt att stänga av eller något sånt här. Så är ni osäkra så kan ni ju alltid gå in och titta på den playkanalen för den salen och se så att ingenting streamas om ni vill dela hemligheter. Men normalt sett jag har aldrig varit med om att, ja det har hänt en gång i Växjö att en kamera inte stängdes av så den låg på. Men det brukar vara väldigt sällan här.
I nybygget så har vi tänkt igenom det där lite mer, så där kommer det att vara extremt tydligt att så fort en kamera är igång till exempel så är alla fönster ute frostade in i den salen och så där, så då ser man direkt att oj, nu är vi igång. Men har ni frågor kring det här så är det bara att prata med mig kring det här med inspelningar och så. Tänk på det är på YouTube, det streamas ut och per automatik så efter någon timme eller två så kommer den livestreamen att vara publicerad på samma kanal. Så har man missat den kan man bara gå in där och så publiceras den efter någon timme. I vissa fall så jag brukar klippa raster och sådär och så publicerar jag det kanske lite mer strukturerat. Men det är lite olika hur olika lärare gör. Kort bara om mig. Jag är programansvarig för webbprogrammerarprogrammet. Jag är också programansvarig för påbyggnadsutbildningen. Det är ju så att ni som har sökt in till UDM, ni har ju sökt en treårig utbildning, en kandidatexamen. Ni som har sökt webbprogrammerare, ni har sökt en tvåårig utbildning. Det är ju en högskoleexamen, men den tvååriga utbildningen har man möjlighet att läsa till ett år efter, om man vill, för en kandidatexamen. Och det är det påbyggnadsåret som jag är programansvarig för också, så jag har haft introduktion med dem här tidigare i förmiddags. Ni når mig på de där kanalerna. Absolut bäst skulle jag säga. Vi kommer ju till Slack här snart. Ni når mig absolut enklast på Slack. Vi använder Slack för i princip all intern kommunikation. Lärare till lärare, lärare student, student student. Det är ett ganska smidigt verktyg att helt enkelt kommunicera med. Plus att vi är ganska lätt att automatisera saker gentemot Slack. Vilket gör att vi kan få lite schyssta saker att hända i Slack-rummen när det till exempel publiceras en ny föreläsning och sådär. Jag har, jag ska inte dra hela min livshistoria, men som jag sa här innan, jag kommer inte från Kalmar, jag har en skum dialekt. Jag kommer från Laholm på västkusten, flyttade hit för att plugga 2000 och läste ingenjörsutbildning inom datavetenskap eller datateknik var det på den tiden, en mjukvaruingenjörsutbildning. Så det är det jag har läst. Jag jobbade innan jag började plugga här så jobbade jag några år på ett mjukvaruutvecklingsföretag i Halmstad som heter HMS och Intellicom. Jobbade med inbyggda system och programmera små komponenter för industrirobotar som ska kommunicera med varandra och sådär. Så lite mer hårdvarunära programmering. Men jag kände kanske att det där med hårdvarunära programmering var inte riktigt min grej. Det roligaste som hände en dag det var att man lyckades få en diod att blinka grönt två gånger och det betydde liksom att det hade gått bra. Allting hände under huven. Jag ville kanske ha lite mer gränssnittsinteraktion och lite interaktion med människor. Så, där. Så då valde jag att söka mig till Kalmar eftersom det alltid har varit profilen här att ha lite mer praktiskt inriktad systemutveckling eller programvaruutveckling. Sen har jag jobbat här från och till, började som amanuens och jobbat som lite projektanställd och sådär. Faktiskt sedan 2002-2003, så ganska många år nu som jag har varit på högskolan i Kalmar först och sen i universitetet. Profilen har ju ändrats under de här åren. Jag hade väldigt mycket HTML och CSS och de här liksom gränssnittsbitarna i början. Nu är det lite mer JavaScript, mer programmering för min del. Jag kommer att ha er i ganska mycket kurser i början. Jag kommer att vara delaktig i JavaScript-programmeringskursen som ni har den första allihopa läser. Grundläggande programmering med JavaScript. Jag kommer att ha fortsättningskursen som heter klientbaserad webbutveckling. Där vi tar de här kunskaperna och börjar bygga webbgränssnitt. Sen kommer jag också vara inblandad i serverkursen som för webbprogrammerarna kommer efter den. Där vi börjar titta på lite mer servernära programmering och sådär. Och sen har jag lite kurser i tvåan och sådär. Ni kommer att stöta på mig i lite olika sammanhang i alla fall. När jag nu byter bild så hoppas jag att min kollega kommer in. Kanske lite snabbt genom dörren. Det hade varit ganska trevligt. Det tar nog kanske 5 sekunder till. Men Jakob Lindehoff som är programansvarig för utveckling och drift av mjukvarusystem. Så du ska få presentera det lite också. Är det okej att vi sitter ihop? För annars måste jag... Det kan vi göra. Hejsan, Jakob Lindehoff. Jag hörde inte riktigt vad Johan han säger innan jag kom in. Men jag är alltså... kom in i bild också. Så. Programansvarig för UDM som vi kallar det. Utveckling och drift av mjukvarusystem. Upp med en hand, vilka som läser det här. Ja, det är ungefär hälften. VP brukar vara några fler. Men det sitter också rätt många på distans. Ni kommer se Johan mest nu. För att ni har han i de kurserna som kommer härnäst. Mig ser ni först egentligen i slutet på
vårterminen, då har vi första kursen i systemadministration. Och där har jag ju min bakgrund egentligen. Jag har jobbat lite som IT-tekniker innan, och sen så hade jag en utbildning här som heter IT-tekniker som jag var programansvarig för. Och sen startade vi UDM för den fjärde generationen nu som börjar. Så de första gick ut i våras. Det var, hur många var det som gick ut den? Det var ett tiotal ungefär. Så de var inte så jättemånga som startade, de kan ha varit ett 40-tal totalt sett. Så att nu är det ju mycket större söktryck på programmet, som ni säkert har märkt, ni som har sökt in nu. Så vi fyller upp alla platserna mer eller mindre. Och jag kommer ha en liten introduktion bara för programmet, lite om några veckor som Johan sa. Så att ni, där vi pratar lite om vad just DevOps är och vad liksom det här programmet har för profil. Så att det var väl det att, ja, som sagt, tänk på det att även om ni ser Johan mycket nu så är inte han er programansvarig. Så har ni frågor om programmet eller alla de här grejerna så är det mig. Det brukar vara Johan som får ta det mesta annars nämligen. Jag får väldigt mycket frågor om alla. Ni ställer alla frågor till mig så blir det väldigt mycket. Ja. Så försök ni som har UDM, tänk på att det är faktiskt Jakob ni ska. Ja, precis. Och Slack är det lättaste och bästa sättet att kommunicera där. Det finns ju direktmeddelande om man vill vara lite mer privat. Yes, välkomna. Tack, säger jag. Jag ska säga det till er på distans också, att ni har ju en liten live-chat i YouTube. Idag kör vi på den, så har ni frågor får ni jättegärna ställa dem där. När vi kör föreläsningar sen så kommer, med Mats till exempel i eftermiddag, kommer han att förorda att vi börjar använda Slack som även chatt som vi kör under föreläsningar. Och det är helt enkelt för att det finns ju väldigt många som kan titta på våra föreläsningar och följa dem på YouTube, så det kan bli ganska pratigt där. Och då har vi Slack som en mer premiumchatt där ni som studenter får möjlighet att ställa frågor direkt och så vi kan prioritera dem helt enkelt. Ja, då ska vi se vad vi ska prata om mer. Ja, programansvarig var ju jag och Jakob helt enkelt, och vad är vår roll då? För det första är det ju att leda det här, leda utvecklingen av de här programmen, att försöka hålla oss up to date, att försöka se lite i spåkulan. Vart är branschen på väg? Vilka kurser borde vi kanske pensionera? Vad behöver vi stoppa in för att hålla oss aktuella och sådär? Så det är lite vår uppgift att hålla koll på det där. Och det innebär i praktiken att vi upprättar något som heter läsårsplaner, alltså vilka kurser ska ingå i programmet. Vi kvalitetssäkrar programmet, vi gör olika typer av utvärderingar, har olika typer av programråd. Vi har haft lite omorganisationer, så de där programråden har blivit lite, vi ska ta sig ett helhetsgrepp för alla IT-utbildningar och sådär, så de har blivit lite hängande. Men vi hoppas väl att vi kommer igång med dem. Jag tror att ganska mycket kommer falla på plats när vi kommer ner till hamnen också. Det blir lite lättare med kommunikationerna. Så det är väl i stort sett det vi gör. Sen har vi ju hjälp, som sagt, Bengt var ju och presenterade sig, studievägledaren. Han hjälper ju också till med de här liksom frågorna när ni inte riktigt vet vad ni ska plugga och är det här rätt val för mig och finns det något annat, skulle jag kunna byta till en annan utbildning som passar mig bättre och sådär. Det är sådana frågor som ofta kommer nu under hösten. Man känner att okej, den där utbildningen var kanske för mycket programmering, jag trodde inte det. Jag kanske är mer intresserad av den här interaktionsdesign som är mer gränssnittsnära och så vidare. Det är väldigt mycket den typen av diskussioner som kommer, då kan man ju ta tag i och prata med Bengt i så fall. Idag så ska vi bara prata lite repetition och så kan ni ställa lite frågor om det har dykt upp några kring det här med registrering och så vidare. Jag pratar lite om datorer och så som är lite speciellt för er. Så jag försöker rikta in mig på sånt som egentligen gäller er då, bara kanske inte alltid gäller interaktionsdesigners och mjukvaruteknikerna. Sen kommer den här programintroduktionen, informationen så att säga, lite senare. I eftermiddag efter mig, ni blir en lång dag, jäkla mig vad ni får lyssna, så ska ni sitta kvar här för då kommer Mats och köra en kursintroduktion i första kursen också så vi kan dra igång den. Vi har bara 9 veckor på oss, det är en fantastiskt tuff kurs så det gäller att vi kör igång imorgon med den och på riktigt. Kanske inte ikväll om ni inte vill. Datorkonto, jag såg det som att i princip samtliga har skaffat datorkonto. Är det någon som inte har gjort det så gå in och gör det så fort som möjligt. För det där är liksom nyckeln till allting som ni har att göra här. Det där gör bland annat att ni kan självregistrera er. Vi har ju som sagt inget upprop. Varken på kurser eller på program. Utan det är självregistrering.
Så inför varje kurs så behöver ni registrera er. Det gör man första veckan innan kursen börjar eller samma vecka som kursen börjar. Så att sista möjligheten är ju under denna veckan då för er att registrera er fram till söndag. Men tipset är att göra det på de här två utbildningarna, göra det så fort som möjligt. Ni kommer att få tillgång till en hel del verktyg. Vi ska jobba med versionshantering i något som heter Git och då jobbar vi med en tjänst som heter GitHub för att spara vår information och kommunicera den med kursledning och så vidare. För att kunna generera upp de resurser ni behöver där så måste ni ha registrerat er på kursen, för det går på kursregistreringarna. Idag är det en lite manuell process, vi måste göra körningar. Så det kanske vi gör en gång i timmen och gör en manuell körning och trycker in alla som har registrerat sig under den timmen. Vi har ju lösningar på gång givetvis för att få det här lite mer automatiserat, att så fort ni registrerar er så drar det här igång en kedja och skapar de här resurserna åt er. Men vi är inte riktigt där ännu, även om det är på gång. Jag sa ju där tidigare, ni ska ju söka era kurser med, det behöver ni inte göra något för hösten nu, det är lugnt. Men för kurserna till våren sen så kommer ni att behöva söka dem. I praktiken så kommer ni att få ut information där det står exakt hur ni ska göra. Ni kommer att logga in på antagning.se, där kommer ni att ha vissa val och ska ni söka upp vissa koder och söka till de kurserna. Så länge ni följer liksom programmets normala struktur. Sen om ett par år så kan det vara så att ni har missat någon kurs och sådär, och då finns det liksom lite speciella rutiner hur ni ska hantera det. Och i vissa fall vill ni byta ut kurser, då får ni söka någonting annat. Men då måste ni ha lite koll också, så att den här kursen ni byter ut, att ni får byta ut den för att fortfarande få examen. Samt att ni uppfyller alla förkunskapskrav. Det kan ju vara så att om ni byter ut kurs A så kommer kurs C senare, som kräver att man har läst kurs A, då kan ni inte läsa kurs C heller, så då faller liksom hela den grenen bort. Så ni får vara lite försiktiga om ni väljer att byta bort en kurs. Rekommendationen är väl alltid att prata med programansvarig. Jag vill byta den här kursen, funkar det mot den här? Och så kan vi hjälpa er i så fall. Det finns väldigt stora möjligheter i era utbildningsplaner att göra utbyte av kurser. De är skrivna på ett sådant sätt så att vi kan göra det. Och det gäller ju framförallt för er kanske som har läst en hel del tidigare och vill ta in kurser som ni har läst tidigare. Har ni frågor så är det bara upp med handen och ställ dem allt eftersom vi behandlar de här bitarna. Det går bra. Vi kan ta lite i rasten också om ni har. Fråga på Slack om man får hjälp med Git. Ja, det kommer ju handledningspass i de kurserna som behandlar till exempel Git. Så att Mats kommer att prata mer om det i eftermiddag. Så här bör det ungefär se ut. Jag har tagit någon av er och loggat in i testsystemet för att se hur det ser ut för er. Om det är någon som har en bok att hämta på UB sedan 2014 så är det er sån här test jag gick in på. Här ser ni vilka kurser som finns. Det här bör ju vara webbprogrammerare då. Har ni UDM så har ni lite andra kurser under hösten. Den här grafiska verktyg, där ser ni att det står att under registreringsperioden 29-11 november ska du registrera dig. Den gäller alltså inte ännu, det är nästa period. Då kommer den registreringen att öppna. Samma gäller klientbaserad webbprogrammering. Däremot webbteknik 1, välkommen till kursen under registreringsperioden så måste du registrera dig. Och här står det du är registrerad på kursen, så att antagligen har den här personen då registrerat sig. Och samma gäller grundläggande programmering, att här är den här personen registrerad, annars får man upp en länk till registreringen. I det här fallet med grundläggande webbprogrammering, som är normalfallet skulle jag säga, så får ni också en länk här nere till kursens webbplats. Just webbteknik 1, den här första kursen, är lite speciell. Jag ser att det har varit lite diskussioner i Slack kring den. Den använder sig av en kursplattform som heter First Class, som är lite av en relik från 90-talet. Det är inget normalfall i de här utbildningarna, utan det är ett undantag, just den kursen. Så ni får ha lite förtröstan med det. I övrigt så kommer vi att använda Moodle eller CoursePress, som är vårt egenutvecklade system. Och då dyker de upp som länkar här i. Eller nu är student, det är där ni loggar in om ni behöver börja någonstans. Ja just det, om ni inte har registrerat er så bör det se ut någonting sånt här. Ni får något utropstecken att ni behöver registrera er, så klickar ni på det där och så följer ni registreringsprocessen. Jag tror inte det ska... Ni som har gjort det gick rätt enkelt, eller? Ja,
Så jag tror inte det ställer till några problem. Ni träffade Katrin borta på studentvälkomnandet. Katrin är jättebra att vända sig till om ni har något strul med registreringar. Speciellt så handlar det ju om ni har läst här tidigare, redan har läst en kurs och så vidare, eller vill läsa om den och så där. Då pratar ni med Katrin så kan hon hjälpa er. Hon har behörigheter i LAD och att gå in och registrera er och sådär. Så att det är bara knata upp till henne eller skicka henne ett mejl då om ni sitter på distans. För er på campus, så här ser det ut. Den här trappan här, D-trappan, det är den med alla tavlorna på väggen här. Monroe-tavlorna. Går man längst ner där så är spikkontoret. Om ni går längst upp där, nu har ni ju gått rundvandring allihopa, men där finns vår reception. Det står så här reception, FDK eller någonting. Går ni in där så sitter Katrin där inne vid ett skrivbord. Om Bengt är här någon dag. Bengt, så sitter han där. Det går knappt att läsa. Jag sitter i det där kontoret och Jakob, han ska ju vara speciell och stort kontor såklart, så han sitter ju lite längre ner då. Så för er på campus är det bara att komma förbi. Om dörren är öppen så är det bara att knacka på och sådär. Om vi har dörren stängd så kolla, ofta sitter en skylt och så står det så här examination eller någonting pågår då. Då får man helst inte knacka, för då sitter vi i samtal med några distansstudenter. Det gör vi rätt så mycket. Eftersom vi har det upplägget på utbildningarna. Jag återkommer lite till det. Så. Jag pratar om passerkort, eller NU-kortet eller NU-SE. Gå in där redan idag om ni inte har gjort det och bara signa upp. Det tar ett antal dagar för er att få kortet. Så i början är det lite besvärligt. Ni får hoppas att någon släpper in er i salar och sådär. Men sen när ni har fått ditt kort så är det bara att dutta det där kortet. Ja. Tjänsten är inte tillgänglig, försök igen senare. Vad spännande. Ah shit, nu kan jag inte logga in där tror jag, för jag har väldigt jobbigt lösenord. Det kan ju vara att jag misstänker att det är lite tryck på den idag. Så ja, ni får helt enkelt försöka igen lite senare. Men det är nog bara att gå in i natt eller något sånt där, då lär det ju vara lite lugnare. Det där kortet som ni kommer att få är student-ID på något sätt. Det kommer också att fortsätta gälla när vi flyttar ner till nybygget. Däremot så vid nybygget blir det lite nya rutiner som vi kommer att ha på det här intromötet. Men bland annat så måste man ladda om sitt kort var tredje vecka på en laddstation i väggen. Man bara går fram och blippar kortet minst var tredje vecka, så förlänger man registreringsperioden på kortet. Men mer om det senare. Men kortet är jättebra att ha. När ni har det här kortet sen också, alla har fått igång det, tänk på att försöka att undvika att släppa in personer i salarna. Scenariot kan ju vara följande. Ni sitter här sent på kvällen, så kommer det någon som ni vagt känner igen och knackar, och så släpper ni in den där personen. Sen går ni hem. Dagen efter så saknas det någon som har stulit kameror och lite sådär. Och det där blir ju polisanmält, och så börjar man titta i loggarna, och då visar det sig att det var ju ni som var i salen. Det är ingen som har varit i salen efter er då, och så kan man ju, alltså, kan det ju bli tråkigheter på det där sättet. Så undvik att släppa in personer, speciellt personer ni inte känner. Sådär. Sen blir det ju sådär att, jag menar, ni sitter och jobbar i grupper, då kommer ni kanske släppa in varandra och sådär. Men tänk på att det loggas vilka som går in i vilka passage, eller vilka rum och sådär, så ni vet om det. Men vi har inte haft jättemycket problem med stölder och sådär. Vi har haft någon för några år sedan, så var det en stöldvåg som var extern då. Men vi har haft faktiskt väldigt lite problem med att studenter har gjort något, utan det är snarare att ni är ganska bra vakter, att så länge vi har studenter som sitter i salarna så händer det liksom ingenting, för det finns folk på plats. Sådär. Så att vi uppmanar ju er att ni får jättegärna sitta här hela nätterna om ni vill. Det är lugnt. Ja, ni skrattar, men väntar ni till ni har er första examination, så deadline klockan 8, då kommer ni bara, just det, ja, men nu har jag suttit här hela natten. Så blir det ofta. Eller inte ofta, men om man inte har disciplin så kan det bli sådär. Det enda ni behöver tänka på då är att ni behöver någon form av ID-handling också, för att framåt sena kvällen och natten så går
vaktbolagen lite runder och knackar på dörren och då kommer de in och så vill de ha legitimation och ett student-ID så scannar de det bara så att de vet att liksom, ni är behöriga att vara här. Vanligt ID-kort behöver ni inte på dagar och sådär. Vi har något som vi kallar DV-territoriet. Jag får väl utöka det till DVMT-territoriet. Det är som så att datavetenskap har tidigare varit en institution och har vi gått samman med en institution som heter medieteknik. Så vi är datavetenskap och medieteknik numera. Men det där hänger i lite att jag kallar det datavetenskap för det har varit så länge. Om vi går längst ner. Här borta har vi återigen den här spiktrappan. Här. Om vi går längst ner på den så har vi spikkontoret precis runt kröken där. Sen finns det tre stycken salar här, ny 106, 107 och 108. De här 106 och 107, det är sådana salar som ni jättegärna får använda för er som läser UDM eller VP som lite reservsalar. Vi kanske inte de vi är mest i, men de finns där i alla fall för er att använda om ni vill ha lite lugn och ro. Även 108, men jag tror att 108 kommer att användas ganska mycket av den här mjukvaruingenjören. Så de kanske har lite förtur till just den salen. Interaktionsdesigners brukar sedan sitta i den salen som är bredvid, som heter 109. De här salarna kommer också lite i bruk när vi flyttar sen. Jag ska inte gå in så mycket på det, men kort kan man säga att då kanske vi stänger av våra ordinarie salar medan de här är öppna någon vecka längre. Så att vill ni sitta och jobba här så passar det bra att gå ner där då. Och sen lagom till vi stänger dem så kanske de nya salarna har öppnat i nybygget så då kan ni sitta där och jobba så att ni har någonstans för er på campus att sitta och jobba. Men det går ju givetvis bra att sitta och jobba hemma också, precis på samma sätt som distansstudenterna gör. Går vi upp på den här våningen. Så är vi just nu i den här salen. Här, jag står där. Och kameran står där för er som sitter på distans. Och det är som sagt inte så vanligt att vi är den här, vi hyr in den här salen när vi behöver. Så det är inte alla föreläsningar som är i den här salen. Däremot de här två som ligger på andra sidan här. Ny 228 och framförallt ny 230 som är snett över här. Ny 230 är en sal som används jättemycket för er som går i årskurs 1. Där har vi väldigt mycket schemalagt för ettorna. I den här salen, ny 228, är det väldigt mycket schemalagt för tvåorna och även påbyggnadsutbildningen. Och det är den här, ny 230, som också är kopplad till den här playkontot på distans då, som är play 2. De ser inte riktigt, möbleringen ser inte ut så här. Jag kommer till det nu. Möbleringen ser snarare ut så här. Det är ganska likt arbetsplatser. Så det finns ett antal arbetsplatser uppsatta med lite schyssta stolar och sådär. Nu börjar de där stolarna, vissa av dem sjunga på sista versen. Det är ju så att det är ingenting som vi kommer ta med till nybygget utan det blir helt nya möbler där nere. Där och vi har fått till lite extra schyssta kontorstolar, samma klass som personalen har till er. Så att ni kommer ha ganska liksom, på plats, ganska bra arbetsmiljö att sitta och jobba med. Jag kommer också personligen att se till att vissa bord när vi kommer ner i nybygget kommer att vara lite upphöjda medan vissa bord är lite lägre så att det finns möjlighet för er som likt mig är 2 meter att sitta lite bekvämt och jobba och även för er som är lite kortare att också ha en bra arbetsmiljö. Då. Så att vi har försökt jobba lite med det där. Ni får härda ut här nu några månader bara innan vi flyttar men det är ändå ganska bra miljö där. Ni har dubbla skärmar på de här. Varför? Jag måste göra så. Så här ser det ut då. Om ni går in i de här salarna, ni har dubbla skärmar. Ni har en sån här docka som sitter under bordet fastsatt med en USB-kabel. Helst så kör man USB 3 till den här dockan. Då kan man väldigt väl få upp båda skärmarna och sådär. Man får nätverk via den här dockan. Mus, tangentbord och sådär får ni tillgång till också. Så det är egentligen bara att plugga i sig. Det används väldigt flitigt av de som sitter och jobbar i de här salarna. Ni behöver givetvis inte använda den här utrustningen. Ni kan sitta bara med er laptop om ni vill det. Det finns lite soffor och sådär där inne också man kan sitta i. Men vill man sitta och arbeta är det rätt skönt att ha flera skärmar. Ni får ju tillgång till 3 skärmar då om ni har er laptop plus 2 skärmar. Kan ni ha dokumentation på en skärm, sitta och koda på en annan. Köra lite tutorials eller föreläsningar på en 3:e skärm och sådär. Vänligen ta inte med högtalare och koppla in och sitta och lyssna på musik. Då får ni ha hörlurar. Om det inte är som så att ni är väldigt väl överens allihopa som sitter i salen då sent på kvällen. Då är det väl okej.
Ryck heller inte ut sladdar i den här dockan och sådär och koppla om, för då blir det jättejobbigt för alla som kommer efteråt. Skärmarna är gjorda på ett sådant sätt att ni kan ta, jag tror det finns en knapp på baksidan, eller så är det bara att snurra skärmen om ni vill ha en stående skärm och liggande skärmar, så går det att göra. Om ni vill använda dockan så behöver ni installera drivrutiner. Ni hittar dem på displaylink.com. Dock så vet jag, nu har inte jag hunnit testa, men nya macOS kan ha problem med de drivrutinerna. Det går nog att läsa om det på displaylink.com. Om det är mycket möjligt att de har fixat det nu över sommaren. Det var ett tag sedan jag kollade det. Men tanken är ju att det bara ska vara att plugga in sig. Börjar vi titta på nybygget sen, och om ni funderar på att köpa egen eller ny dator, så är det inte dumt att köpa en dator med USB-C istället för USB 3. Alltså de här nya USB-C-standarden. Är det en Mac så blir det då Thunderbolt 3. Är det en PC så är det väl troligtvis Thunderbolt. Nej, då heter den bara USB 3, va? Det är lite olika bandbredd på de där. Jag kan aldrig... Men det kan vara schysst att fundera på att faktiskt ha ett USB-C gränssnitt på datorn, för då har ni mycket större möjlighet att köra lite fetare skärmar och sådär, och det kanske kommer att bli det ner i nybygget gradvis så småningom, att det finns vissa salar som kör på den nya standarden. Så det kan vara bra att känna till. Här ser ni att vi har då ett antal salar, 228, 230, där har vi 18 plus en plats. Den där plus en platsen är podiedatorn som finns i de här salarna. Så skulle det vara att man tar tillgång till sin dator och den är på reparation eller någonting, så finns ju podiedatorn att tillgå. Det är en Windows-maskin som inte är jättekul att jobba med. 106, 107 där nere finns det 10 platser. Sen finns det i 108 10 platser med vanliga datorer också om man vill ha det. Då kommer jag in på det här med dator. Jag hoppas att vi har varit ganska tydliga med det här, men det är faktiskt som så att vi har skrivit in i utbildningsplanen på de här utbildningarna att vi kräver att ni har en egen dator. Det står, ska vi se här. För att läsa utbildningen på distans så förutsätts egen tillgång till dator, headset, webbkamera och internetuppkoppling. Och så för distans givetvis så måste man ha både dator, internetuppkoppling och någon form av headset och webbkamera så vi kan kommunicera. För er på campus så står det campusstudio förutsätter egen tillgång till bärbar dator. Det behöver alltså en dator som ni kan ta med er och jobba på. Det har visat sig att det är jättesvårt att tillhandahålla en standardiserad datormiljö som fungerar för alla utvecklare. Det är liksom inte så utvecklare jobbar. Man vill ha sin personliga miljö. Vissa vill köra Linux, vissa vill köra macOS och andra vill köra Windows. Och vissa vill kanske till och med försöka sig på Chrome OS eller något sånt där, även om det kan vara lite knepigt. Men det är fria att göra det. Ni får köra det operativsystem som passar er. Ni kommer kunna köra vilket operativsystem ni vill i kurserna och sådär. Jag får alltid frågan, men vilket är bästa om jag ska välja ett? Alltså, vi har en kurs i C-Sharp och det är en Microsoft-teknik, och det kan finnas vissa fördelar med att ha Windows i den kursen. I många andra kurser så kör vi Node och JavaScript och sådär. Kan det till och med vara en fördel att köra lite macOS eller Linux. Kör man Docker så kanske det är en fördel att köra, för er som läser UDM kan det vara en fördel att köra Linux, eftersom ni kommer ha mycket Linux och sådär inom er utbildning. Så att, nej, det är svårt att säga vilket som är bäst. Kör det ni är bekväma vid. Om ni har en dator som funkar hyfsat nu och funderar på att köpa ny, men var inte rädda att avvakta någon månad eller två, så att ni får känna in lite vad kan jag tänkas behöva, hur jobbar jag med datorn, vill jag ha stor skärm eller räcker det med en 13 tummar, eller så att ni kan få in en känsla. Så spring inte och köp någonting om ni inte absolut behöver det nu. Det finns ju också i Slack jättemycket diskussioner kring vad ni ska köpa för dator. Så den kan ni liksom nyttja, den Slack-kanalen. Där får ni ju erfarenheten från alla de som har läst innan och lyssna på dem. För de vet ju vad som funkar och vad som inte funkar. Och det är därför jag har skrivit det här väldigt flummiga, modern dator. Ja, alltså man kan nog klara sig på en dator för 2 500, och vissa väljer att köpa en dator för 30. Jag menar, det är det prisspannet. Det är helt enkelt vad man vill. Är beredd att betala och vad man tycker är schysst att jobba med. Ja, nu kommer man. Gå och köra Linux med. Så inte bara.
Vad var det jag tänkte på? Tappade. Jag har skrivit att ingen nackdel med extra ramminne. Ramminne är alltid en sån här grej som man inte kan få för mycket av. Speciellt kanske ni som läser utveckling och drift av mjukvarusystem, eftersom ni kommer jobba ganska mycket med olika molnlösningar, dockercontainrar och virtualisering på er egna dator också. Förutom det moln som vi tillhandahåller så kan det vara ganska schysst att inte vara rädd att ta i lite där. Och på distans, ja, det är inte så mycket att säga mer än att jag vill att ni har en webbkamera som fungerar. Jag vill också att ni har någon form av headset, alltså att ni har möjlighet att lyssna i örat och prata i en mikrofon, så att ni inte har högtalare och mic och sen funkar inte ekosläckningen och så får jag sitta och lyssna på mig själv när jag ska prata med er. Det är jättejobbigt. Så i värsta fall, alltså ett vanligt bara enkelt mobilheadset funkar. Sen kan ni ju gå hela vägen och köra lite schysstare headset om ni tycker det. Men det här handlar ju om att när vi har examinationer på distans och även på campus. Men på campus så kommer ni in på mitt kontor och så kör vi en muntlig examination och diskuterar de här bitarna. På distans så kör vi det där över webbkamera och headset. Och då vill man att ljudet fungerar så smärtfritt det bara går så att jag kan höra vad ni säger. Så har ni inget bra där så se till att fixa det. Ska det vara en extern webbkamera eller funkar det med den inbyggda i laptopen? Det funkar med den inbyggda i laptopen, det är inga större problem. Vill kunna se ansiktet på er så att jag ser vem ni är och sådär. Alltså det handlar ju om att kunna identifiera att ni faktiskt är ni, så att ni inte har satt en kompis där under examinationen som får svara på era frågor och sådär. Ni kommer också alla att få visa lägg i samband med den här examinationen. På campus, ja, är det lätt. På distans så kommer ni att få visa lägget i webbkameran. Så gott det går så brukar vi lösa det där smidigt. Visst har man en sån här webbkamera som är monterad i tangentbordet och liksom snett upp, så kanske det är mer fördelaktigt för er att ha en webbkamera som visar er en bättre vinkel. Men det är inget krav. Det viktiga är att vi kan se er någorlunda i alla fall. Ingen nackdel om ni på distans testar webbkamera så där innan med någon kompis eller någonting, bara så att ni inte... sitta i motljus och så där gör ofta att ni bara blir svarta och så ser man bara en vit vägg bakom er, utan fundera lite på det där med belysning och sådär, även om det inte behöver vara den värsta studiomiljön ni bygger upp. Frågor kring den här biten. Som sagt, Slack-kanalen. Det pågår diskussioner där, så liksom nyttja dem. Och nyttja de gamla studenterna. När ni sen har, ni har ju många som sitter med dator här. Om man vill koppla upp sig så har vi ju accesspunkter som sitter i princip i hela byggnaden. Och det ni ska koppla upp er mot är det som heter EDU Roam. EDU Roam är ett universitets- eller ett världsspänt universitetsnät. Så ni kan logga in på EDU Roam med ett studentkonto. Sen kan ni åka till Stanford i USA och så fort ni kommer in på campus så kommer er dator koppla upp sig där. Så att det är roamar över alla, eller väldigt många universitet i världen. Och sitter ni på Arlanda så finns det EDU Roam där och på väldigt många andra flygplatser och tågstationer och sådär. Så att det är ju ett universitetsnät, så att det kan vara bra för er på distans att veta om också att när ni med ett LNU-konto kommer ni alltså kunna logga in på ett universitet som är kanske er stad eller en högskola, så ni kan gå och sätta er på biblioteket på det universitetet och koppla upp er med EDU Roam och sitta och jobba där om man vill det. Så att det funkar rätt så smidigt. Det finns en guide här nere om ni inte kommer in. Jag har för mig, nu ska vi se, på telefon och så där är det rätt så rakt på sak och bara logga in med sina uppgifter. Jag tror att på datorn så är det mycket möjligt att ni behöver ladda ner någon form av certifikat för att få igång det där. Men då finns det guider för Linux och Mac OS och Windows där, så det är bara att titta på de guiderna i så fall. Och hjälp varandra om ni inte kommer in. Det är ju trådlöst. När ni kopplar in er i dockan, då får ni tillgång till trådat EDU Roam också. Det är de här, på vissa ställen så ligger det blåa nätverkskablar. De är då kopplade till EDU Roam, trådat. Men en sån sitter i dockan, så kopplar ni in er i dockan så får ni trådat till EDU Roam den vägen. Då är det samma sak där, att första gången tror jag ni får logga in på samma sak som det trådlösa. Men sen har ni trådat gigabit förmodligen rakt in. Så det kan vara ganska schysst när man sitter i salarna och jobbar. Ska ni skriva ut?
Nej, det ska ni inte. Men om ni verkligen måste skriva ut så finns det en tjänst för det, webprint.lnu.se. Då loggar ni in där, laddar ni upp vad ni vill skriva ut. Sen kan ni gå till vilken skrivare som helst, ta ett passerkort, dutta det på den skrivaren så får ni utskrifter. I de här utbildningarna är det väldigt lite behov av utskrifter. Det är inte som så att ni ska skriva långa uppsatser, skriva ut dem på papper och lämna in till någon, utan alla inlämningar är ju elektroniska. Vissa kan tycka att det är schysst att skriva ut labbhäftet och sådär och sitta och anteckna och så, men ganska snabbt lär man sig att ha det där på en annan skärm och så sitter man och jobbar på det stället istället, eller på det sättet istället. Men ja, ni får göra precis som ni vill, men det finns i alla fall möjlighet så att ni vet för det här, och jag tror att man kan ladda. På något sätt så laddar man sitt kort med utskrifter så får man betala för dem, och det är ju inte jättebilligt. Det kan ju vara så här typ 80 öre per utskrift eller en krona per sida eller någonting. Ja. Var fixar man det någonstans? Jag har inte den blekaste aning. Men jag misstänker att om man går in på den länken så finns det nog guider där för det. Det kan vara också om ni går till Webprint eller USC och tar där, läs mer om Webprint, så tror jag att det finns information om hur ni laddar utskrifterna där. Som sagt, ganska ovanligt att ni använder det där. Ja, ska bara se hur mycket jag har kvar. Men jag tror att det passar ganska bra att vi tar en idag kan vi kosta på oss en 15 minuters paus. Som Jakob förbereder den där lite. Så vi kommer ta en 15 minuters paus. Efter det så ska vi bara titta på lite hur ser schema ut och hur kommer man åt det där och vad ska ni läsa och direkt nu och lite såna här mer praktiska bitar kring det. Så kommer vi in på Slack och allt det här också. Så ja, 15 minuter paus. Yes, välkomna tillbaka. Jag fick lite frågor i pausen här så jag tänkte jag ska faktiskt backa tillbaks någon slide bara så jag får ta det. Det är det här med våra salar, det kan vara bra, jag fick en fråga, får man dricka kaffe här till exempel? Och ja, men absolut, nu står det på alla skyltar så här, ingen förtäring, bla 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 bla. Vissa blir jättesura för att jag säger det här, men det skiter jag i. Helt okej att man tar med sig en kaffe in. Ha gärna, håll upp och visa, men liksom kopp med lock på något sätt sådär. Eller läskburk, helt okej. Eller som Mikael har där, en liksom termos, så helt okej. Det är lite värre med öppna koppar och sådär, för det är lätt hänt att man spiller ut en massa då. Men det är helt okej att käka lite kaffe. Det är helt okej att ta ett äpple eller en banan eller en icke-nöt innehållande chokladbar eller något sånt där också i salarna. Så. Vad vi inte gör, och det gäller också inne i salarna när ni sitter och jobbar. Alltså, jag ser det som det är era kontorsplatser. Ni kan se det som att ni sitter där och dricker kaffe, för jag sitter på mitt kontor och dricker kaffe framför skärmen. Liksom, ni har samma policy på det sättet. Däremot, när det kommer till att äta pizza, hamburgare, thai-mat och sådär, så brukar jag undvika själv att göra det på kontoret, för det är inte så jäkla trevligt att det slabbar liksom pizzarester överallt. Så när det kommer till ren liksom att käka lunch, nej, snälla, gör inte det inne i salarna. Gå ut och sätt er utanför eller borta i studentcaféet eller någonting. Men liksom normal kontorsfika, så helt okej att ni gör. Skulle det hända en olycka, jag menar det händer, ni välter ut en kolaburk, så visst, då försöker ni hämta papper och torka upp och så. Det är ingen nackdel om ni bara hugger någon av lokalvårdarna, de är ju här på förmiddagarna speciellt och en bit in på eftermiddag. Bara hugg dem och säg till vad som händer i vilken sal, så de kan gå och liksom svabba upp liksom, lite direkt, så slipper folk gå och trampa i det där. Det är inga konstigheter. Så se det som en arbetsplats, och det man gör på sin arbetsplats kan ni hantera där också. Sen sitter Mats och äter uppe på kontoret ibland, det kan ni ge honom lite banne för, men det, ja, det får stå för honom. Men det är bara för att han har så mycket att göra, så han hinner inte med annars. Det var det. Hur ser en typisk vecka ut här nu då? Alltså, många av er kommer direkt från gymnasiet, och på gymnasiet så har man ganska späckat schema med undervisning, sådär, någon håltimme här och där. På universitetet så är det helt annorlunda. Bengt var inne på det. Jag tänker också komma in på det nu och säga att det är lite annorlunda att studera på ett universitet gentemot att studera på en gymnasieskola. Mycket, mycket mer här är ert eget ansvar. Det är ni som
som ansvarar för era egna studier. Vi försöker som lärare hjälpa er och guida er och ta er igenom kurserna, men det är ni själva som ska ta till er kunskap, utföra examinationsmomenten i tid och sådär. Vi kommer inte att ringa upp er om det är som så att vi märker att ni har missat två examinationer i rad och frågar vad det är som har hänt, utan vi förutsätter att det är någonting ni behöver meddela, så gör ni det till oss istället. Ni ska veta att ni är cirka 300 studenter som börjar här idag hos oss på IT-utbildningarna. Ni var 100 som satt på campus, men vi har ett par hundra till som dels inte kunde vara med idag och dels sitter på distans. Bara nu så har vi ett 60-tal som är inne i chatten, så vi kanske är 150 som tittar på mig just nu, och då har vi alla andra studenter som tillkommer till det här. Så att jag har kanske denna perioden kommer jag i kontakt med 200-300 studenter. Jag kan inte kolla upp var och en. Det är lite skillnad när man kanske på gymnasiet där man ansvarar mer för en klass och sådär, då kan man ha koll på de här 30 studenterna, men här är det helt omöjligt för oss. Sen givetvis när vi kommer upp i årskurserna och sådär, vi kommer att få någon form av relation, jag kommer att känna igen er och vi kommer kunna liksom snacka vid i korridorerna eller på Slack och sådär lite enklare. Men nu i början så är ni en stor grå massa liksom, för ni är så himla många till att börja med. Men det gör också att schemat kan se väldigt slackigt ut i början, ser väldigt lugnt ut. Oj, har jag bara 2 timmar undervisning imorgon? Fasen var gött, då kan jag ta sovmorgon till 12 och sen så kan jag gå på den där föreläsningen och sen kan jag ut och festa vid 3. Det är ju perfekt dag liksom. Men det är ju inte så, det kan ni göra någon dag. Så är det ofta, jag menar, jag har universitetet som arbetsplats. Det händer att min fru fyllde år i fredags. Då stack jag hem efter lunch och firade henne lite och gick ut på stan och sådär. Det kan ju ni också göra. Så det är frihet under ansvar. Men det betyder kanske att jag var tvungen att sitta lite igår kväll för att reda ut alla grejerna inför idag. Så att, och detsamma gäller ju er. Ni får ju låna och ge er varandra tid. Men det är ju er tid som ni har. Räkna med att det är. Vi har försökt balansera utbildningen så att ni ska lägga ungefär 40-45 timmar på en vecka normalt. Som på alla andra arbetsplatser, ibland så ökar den där arbetsbelastningen något, så ni kanske måste gå upp och toppa på 50-60 timmar för att det har kört ihop sig. Medan vissa veckor så kanske ni klarar er på 20-25 timmar. Och givetvis beror det här väldigt mycket på er bakgrund också. Det är som så att vissa kommer att ha lättare att behöva lägga ner mindre tid. Andra kommer att ha svårare att få kämpa mer och behöva lägga ner mer tid. Det är så det är. Men det är ni som äger er egen studiesituation. Det är ni som måste göra jobbet. Det är ingen som kommer att göra det åt er. Det är ni som får söka hjälp om ni behöver hjälpen och sådär. Givetvis ställer vi upp med resurser. Jag kommer att prata lite mer om det här sen. Eller Mats kommer att prata om vilken handledning vi har och sådär. Till exempel kan jag väl redan nu tipsa om då att Spik har börjat med ett nytt initiativ från och med i år, som innebär att de kommer ha programmeringsstuga, eller egentligen studiestuga, dit man kan komma både på distans i en Slack-kanal, alternativt på campus i en sal här nere där man kan komma dit och ställa frågor till andra studenter som hjälper till och coacha och sådär. Och det kan vara som så att i vissa fall så kanske ni är i en kurs och ni upplever att ni borde inte uppleva det så, men jag vet av erfarenhet att vissa kommer uppleva det som att nu har jag kommit efter här, jag vill inte fråga läraren för det känns så pinsamt att jag har hamnat efter. Och då väljer man att inte fråga. Då kanske det är lättare steg att ta och gå ner och fråga en student, för de har alla varit i den där situationen. Och det kommer de flesta av er vara också, att man kommer efter ibland och då får man jobba i fatt och sådär. Men då kan just att ställa frågor till andra studenter tror jag kan vara en rätt så bra grej. Så det är ganska kul att de har tagit det där initiativet själva i Spik. Och genomföra det. Jag tror att ni måste vara medlemmar i Spik om ni ska nyttja det då förvisso. Men jag tipsar er verkligen om att nyttja den typen av handledning. Sen så är det lite frågor nu om Git och sådär på distans. Jag hoppar de frågorna nu för Mats kommer gå igenom det där i kursintroduktionen sen. Så avvakta det. Ni behöver inte göra så mycket med Git förrän han har gått igenom det där. Jag vill också vara tydlig med att det här är ju då kursintroduktion eller programintroduktion för webbprogrammering och utveckling och drift av mjukvarusystem. Jag såg att det diskuterades lite påbyggnadsutbildning där sen, den var ju tidigare i förmiddags, så ni inte blandar ihop Slack-kanalerna där bara. Men mer om Slack snart också. Det här är bara lite sån här lingo som kan vara bra att känna till som ni stöter på ofta i universitetsvärlden. Man pratar om föreläsningar. Det här är ju en föreläsning i praktiken som jag har nu. Jag föreläser för er. Ni behöver inte vara här om ni inte vill. Det är inte som på gymnasiet att jag kommer, eller någon annanstans, att jag kommer sätta en bock att ni har varit här. Det är ert ansvar att dyka upp på föreläsningarna eller ta del av dem på distans om ni så känner för det.
Ni kan titta på dem i efterhand också normalt sett. Tentamen är ju någonting som är obligatoriskt. Vi har inte så mycket tentamen på de här utbildningarna. Tentamen är ofta att man går till en skrivsal, så sätter man sig och så får man ut sitt prov och sen så har man 4 timmar på sig och skriva ner det här och så lämnar man in det och så rättar en lärare, och det gör man ofta i slutet på kursen. Det är klassisk universitetsgrej som har funnits med sen de gjorde så som vi gör i den här utbildningen, som går ännu längre tillbaka i tiden, nämligen att man hade muntliga förhör. Då får vi gå tillbaka till Sokrates och de här gamla grekerna. Då jobbar man lite mer på det sättet att man hade muntliga förhör, och det är så vi gör också i den här utbildningen. Ni kommer träffa mig, ni kommer träffa Mats, John, Jakob, flera olika examinatorer. Där ni kommer komma in till oss och så kommer vi att ha ett samtal om vissa kursmål. Där vi kommer att förhöra er helt enkelt. Klassiskt gammalt förhör på vad kurslitteraturen har tagit upp om teorin i kursen. Men ofta så är det där också kopplat till någonting praktiskt, att ni har kanske utvecklat en applikation eller någonting. Så då är en del i det här också att ni pratar om er applikation, och en del är att vi pratar om de teoretiska målen. Mats kommer gå igenom det mer sen så det blir klart för er. Men det här funkar ju lika väl på distans som på campus, och det är en väldigt bra examinationsform. Jag tycker generellt sett att det är en bra examinationsform, för att min upplevelse av de här muntliga förhören, det är att det blir väldigt, väldigt rättvist, och det är väldigt sällan en student känner att oj, nej men nu jag kunde ju allt det här fast han säger att jag inte kunde det, utan man är väldigt överens efter de här liksom examinationerna om det är som så att det är någonting man måste göra om och läsa mer på eller inte. På en tenta finns det alltid de här, skriftlig tenta, så finns det alltid de här riskerna att man missuppfattar frågan och så skriver man en lång harang och så får man 0 poäng för du har ju missuppfattat frågan. På de här muntliga förhören kan vi styra det där. Ja, du tänker på det. Ja, men tänk bort det och så tänker du så istället. Aha, okej. Och så kan man få in. Jag upplever att man får in det där väldigt, väldigt mycket bättre. Men det har funkat jättebra när vi har kört det. Det är bara lite mer tidskrävande för oss, men vi anser att det är värt det. Vi har också mer än ett förhör i en kurs. Vi har 2 eller 3 sådana här muntliga förhör i varje kurs, så att det blir en hel del av den varan som ni kommer att... Märker vi också att ni kommer att bli tränade i att prata om kod, att prata om programvara, vilket jag tror är en nyttig egenskap att ha, att kunna prata med kollegor framöver kring vad man har utvecklat och hur man har gjort. Jag tror det är en nyttig egenskap. Och det är ju inte som så att vi då kastar fram er och ställer er framför en klass så här det första vi gör och så får ni prata inför en klass, utan det är ju faktiskt bara jag och ni som håller det där samtalet. Så att även om många av er kommer vara skitnervösa, jag lovar, ni kommer vara så jävla nervösa. Ni har aldrig varit så nervösa. Men det där, efter ett par runder så brukar det där släppa. Och sen när ni kommer upp i 2:an så tycker ni till och med att det kan vara lite kul att få komma till den här examinationen. Som sagt, fråga på om ni har något under tiden, annars drar jag på. Betyg kommer ni att få. Det kör man ju rätt stenhårt med på universitetet. Det finns en massa olika skalor. Traditionellt sett så har ingenjörsutbildningar haft en skala som är 3-4-5. U-3-4-5 till och med. Ni som har läst gymnasiet för länge sedan känner igen den där skalan, för den fanns där också. Den har väl börjat försvinna. Vi har inte kvar den jättemycket, även om det kan finnas vissa kurser som har U-3-4-5 fortfarande. Den vanligaste är väl den här U-G och VG. Den har vi på ganska många kurser. Alltså man är underkänd, man är godkänd eller väl godkänd. Det här blir ju upp till varje kurs att informera i början av kursen när den börjar vad vi har för betygsskala då. I vissa kurser så finns det bara U och G, alltså man är underkänd eller så är man godkänd på kursen, varken eller. Om inte kursledningen informerar, vilket man bör göra, så finns det något som heter kursplaner, och kursplanen, det är liksom det innehållet i kursen och vad man kommer examineras på vilka mål det är och betygsskalor och förkunskapsskalor, allt sånt där står i kursplanen. Jag tror ni som har läst gymnasiet är rätt kanske medvetna om det. Jag tror man jobbar på ganska liknande sätt numera på gymnasiet, även om man inte gjorde det förr i tiden. Ja. Det här är en sån här tråkig grej som jag måste ta upp varje år, men det är viktigt att jag gör det. Och det är det här med plagiat. Ni har säkerligen läst i tidningar att 3 studenter blev avstängda för plagiat i ett halvår och sådär. Och det är som så att kopplat till universitetet så finns det något som heter en disciplinnämnd. Jag har varit där en gång med en student, det var inget kul. Den här disciplinnämnden består bland annat av rektor, av jurister, av Linné-studenter och andra lärarkollegor och sådär. Och så kommer man in i ett
rum och sen håller man någon form av förhandling där jag som lärare då får berätta om vad den här studenten hade gjort eller vad jag tycker att varför den här studenten hade plagierat en annan student och sen så kommer det tas beslut i det där och ofta när det har gått så långt så det går till disciplinnämnden då är det rätt utan något tvekan liksom och då har den här studenten blivit avstängd i ett halvår och får inte då tillgång till lokaler eller någonting och måste göra någonting annat och sådär. Så det är ganska tråkiga liksom händelser, de få fall det inträffar. Nu vill ju jag givetvis inte att någon av er ska hamna i den där situationen så därför tänkte jag bara kort reda ut hur ni ska bete er så att ni aldrig gör det. För det första, ni kommer att skriva väldigt, väldigt mycket kod. Ni kommer att koda och så kommer ni att lämna in kod. Den där koden ska ju ni givetvis själva producera, det är ju så. Det är ju liksom uppgifterna ofta i kursen att ni ska producera kod. Då går det ju givetvis att låta någon annan producera den där koden genom att lägga ut det där på någon lämplig jobbsajt på nätet och betala 200 spänn för att få den där uppgiften löst och så tar man in den. De fallen har vi ofta upptäckt så det kan jag ju tipsa om att det är ingen bra idé. Problemet för er också är att om ni gör så kan ni ju inte er kod. Så det blir väldigt, väldigt jobbigt för er i det här muntliga förhöret sen när ni ska prata om er kod, visa er kod och prata om teorin i kursen. Så den bästa lösningen är helt enkelt att göra det själv. Men visst, sen är det ju som så, man kommer i tveksamma situationer. Man hittar en lösning på Stack Overflow och så kopierar man den lösningen. Okej, vad gäller då? Då ska ni veta, om ni ska ha en minnesregel när det kommer till att ni har kopierat kod från något ställe. Om det är så är en kompis eller det är någonstans på nätet. Att jobba som utvecklare, det handlar om att hitta lösningar och kopiera kod i mångt och mycket. Det är liksom så man får göra. Man hittar en bra algoritm för att lösa ett problem och så tar man den algoritmen. Om det är som så att er uppgift i en kurs är att bygga en positioneringssystem med GPS och kartor och grejer. Liksom. Det är uppgiften. Då bryr ju inte vi så mycket om ni har kopierat skripttaggen för att länka in en Google Maps-karta till exempel. Det är liksom, uppgiften handlar inte om det. Däremot, om det är ni får en uppgift att ni ska sortera 10-tal i ordning från 1 till 10. Och så hittar ni den lösningen på nätet, kopiera in. Ja, då har ni kopierat hela lösningen. Då har ni ju gjort fel och det tror jag ni känner också när ni gör det. Att oj, jag tog ju hela lösningen på problemet därifrån. Ah, det var nog tänkt att jag ska göra det här själv och sitta och knepa hur man gör den här sorteringen. Så att det gäller ju att fundera kring kontexten till uppgiften. Det kan vara som så att man behöver ta en liten del i en uppgift och kopiera. Inga problem att göra det normalt sett. Men vad ni ska göra, och det är det här ni ska komma ihåg. Det här är den enda grejen ni behöver komma ihåg. Om ni gör det så skriver ni något som kallas en kommentar. Alltså man lägger en liten textrad där man säger det här hittade jag på den här webbadressen. Eller det här hjälpte Peter mig med. Då har ni ju aldrig försökt vilseleda mig som examinator. Ni har helt enkelt talat om att ni har kopierat det här. Då kommer ni aldrig kunna hamna i någon disciplinnämnd. Det enda som kan hända det är att jag som lärare säger aha, men det här var ju faktiskt tänkt att du skulle skriva själv. Så då vill jag att du kompletterar genom att du själv skriver den här och skickar in till mig. Det är liksom det värsta som kan hända i det scenariot. Så fort ni är osäkra, så fort ni kopierar kod från något annat ställe, skriv en kommentar var ni har hittat koden så är ni helt safe. Det är liksom inga problem. Frågor på den biten? Det kommer att bli mer tydligt. Vissa av er har ju aldrig programmerat så vet inte vad en kommentar är och kopiera kod. Vad det är. Alltså, ni kommer att få se det de nästa veckorna. Så att, men tänk bara på det där att så fort ni gör något som känns lite i magen att ska jag verkligen göra det här, skriv en kommentar så att vi vet om det. Ni kommer att skriva inte jättemycket. Vissa utbildningar går ju egentligen ut på att ni skriver uppsatser. Det gör vi inte här. Här kodar vi. Men det kommer att komma vissa uppsatser som ska skrivas, till exempel examensarbete så småningom. Då kommer vi att be er skicka in examensarbetet i ett verktyg som heter Urkund. Det är en plagiatkontroll helt enkelt. Där kontrolleras er uppsats gentemot massvis med olika källor och även andra uppsatser. Och så får vi ut en rapport som lärare där det står du observerar de här styckena verkar vara kopierade från den här källan och sådär. Och så får vi bedöma om vi tycker det där är plagiat då. Så tänk på det, även om det inte är så vanligt för er. Det ni stöter på absolut mest är just det här med att kopiera kod. Ja, jag har fått lite fråga om kurslitteratur redan. De kurser ni börjar med, det är grundläggande programmering och det är webbteknik 1. Grundläggande programmering skulle jag vilja säga är en av de här kurserna som är väldigt typiska för hur stor del av er utbildning kommer att se ut.
Så det här är liksom en mallkurs lite för hur ni kommer att bedriva era studier. Sen kommer de kurserna som följer sen kommer att följa samma mall. Ni kommer att känna igen er muntliga examinationer, allt det här jag har berättat om. Det kommer att vara bekant. Webbteknik 1. Den är en kurs som tidigare legat på en annan institution, den institutionen vi har gått ihop med. De har en helt annan kultur, de jobbar på helt andra sätt. Den där kursen den sticker nog ut lite, att den skiljer sig väldigt, väldigt mycket från alla andra kurser ni läser. Ni får ha lite tålamod med det. Bland annat så kommer ni att använda ett system som heter First Class, som kanske är någonstans från 90-talet. Och många vittnar i Slack om att det där kanske inte är den trevligaste upplevelsen man har haft. Ni får bara ta er igenom den upplevelsen och fokusera på innehållet i kursen istället. Men se den inte som, det kommer inte vara någon direkt fortsättning på den för er sen. Utan vi fokuserar med lite andra verktyg. Jag kan inte säga här vilka kurslitteratur du har. Det kommer ni att få reda på varje kursintroduktion. Bengt sa, ni ska köp kurslitteraturen det första ni gör. Jag hann inte stoppa honom. Det är inte riktigt sant på våra utbildningar. För det första jobbar vi väldigt mycket med onlinebaserad litteratur. Vilket gör att ni inte behöver köpa någon litteratur. Vilket gör att ni istället kan lägga era pengar. Istället för att köpa massa stora böcker så kan ni lägga era pengar på att köpa en dator. Istället är lite vår plan. Det här är återigen ett litet sidospår då med webbtekniken. För den har lite mer litteratur än vad ni kommer att vara van vid senare. Så det är just där får man kosta på sig lite. Men i grundläggande programmeringen så har vi en onlinebaserad bok som ännu inte, vad jag förstår det som ni som har kollat, den har nog inte kommit i tryck ännu, Eloquent JavaScript tredje upplagan eller om det andra. Har den kommit i tryck? Oktober någonstans så kommer den i tryck. Så att ni kör med den onlinebaserade, nu Mats kommer att prata om det här. Och sen om ni vill ha en pappersupplaga så går det att köpa den framåt oktober då istället. Ofta är litteratur inom programmering och sådär ganska billig. Det är amerikansk litteratur i stora upplagor så att det kostar oftast inte speciellt mycket. Vi har väldigt lite svensk litteratur. Hade vi haft svensk litteratur så hade priset ökat ganska rejält. Men de flesta böcker inom det här området är på engelska. Engelska kommer att bli det språk ni kommer att kommunicera extremt mycket med i den här branschen. Ni kommer inte klara er utan engelskan nästintill. Oavsett vilken arbetsplats ni kommer till så kommer engelskan att vara en viktig del i det här. Ni kommer att märka det. Jag kommer i nästa period så har jag en kurs för er där i allt material på engelska. Men jag pratar svenska eftersom vi bara har svenska studenter. Men det är material jag kör för internationella studenter också nämligen. Så då kör vi allt på engelska. Allt nytt material jag skriver, inte det här dock, men allt annat nytt material jag skriver är också på engelska. Bara för att det är så det ser ut. Med internationalisering, utbyte med andra universitet och sådär så behöver vi köra på det sättet. Plus att det är så er arbetsmarknad kommer att se ut. Ni kommer att jobba på engelska. All dokumentation ni hittar på nätet är på engelska. Alla frågor, allting i princip är på engelska. Så det är egentligen bara att vänja sig. Det brukar inte bli några problem heller. Det är ganska enkel engelska att ta till sig i de flesta fall. Men ta det lite lugnt med litteraturen just nu. Jag har registrerat mig för webbteknik 1, men den syns inte under mina kurser på Moodle. Är det likadant för er? Ja, det är likadant för samtliga. Och det är just för att den här webbteknik 1, det är en speciell kurs. De har ingen koppling gentemot LNU SE-student eller My Moodle. Men det har vi i de andra kurserna. Så att den kurswebbplatsen får ni helt enkelt leta er till på annat sätt. Men det kommer nog Rune att informera om på sin föreläsning. Mycket att gå igenom och min hals börjar... Alltså, att komma tillbaka efter en semester och sen det första man ska göra är att hålla 8 timmar föreläsning och sen imorgon 8 timmar i Växjö. Det är bra träning för halsen. Okej. Okay. Hand upp vilka som har läst någonting tidigare. Har högskolepoäng sedan tidigare. På campus och då tänker jag att det är ungefär samma på distans så är det ungefär 30%. Då är det ju som så att vissa av er kan ha till och med läst kurser som... Är det någon som har läst webbteknik 1 redan? Med Rune? Nej, det brukar alltid vara några stycken annars. Men det kan ju vara som så att vissa av er har läst kurser sedan tidigare som vi har på programmet. Då kan ni inte läsa dem igen. Man får bara läsa en kurs en gång om den har samma kurskod. Läste ni en annan variant av den där kursen för länge sedan så kan det gå att läsa den igen.
Det här området ändras ju ganska så fort, så det kan vara en fördel att kunna läsa om en kurs. Men då måste den ha en ny kurskod. Men har den samma kurskod så går det inte att läsa den igen, och då får ni göra någonting som heter tillgodoräknande. Det kan vara att ni har läst en grundläggande programmering i JavaScript vid Umeå universitet förra året, och så känner ni att när ni tittar på vår grundläggande programmering så, ja, men det där är ju nästintill samma sak. Ska jag då sätta mig och läsa en ny kurs på samma grej som jag redan kan? Nej, det behöver ni inte. Då kan ni göra någonting som heter tillgodoräknande. Då kan vi titta på den här kursplanen från Umeå, så ser vi, jaha, men det är ju faktiskt väldigt, väldigt likt. Då gör vi tillgodoräknande, vilket betyder att ni blir automatiskt godkända även på vår kurs. Ni kommer inte få dubbla poäng, ni får inga poäng, CSN-berättigande poäng eller något sånt där för det där. Men ni får den godkänd så att ni kan räkna in den i en examen så småningom. Det är ganska ovanligt. Nu skulle jag vilja säga att UDM och webbprogrammerare, för det första, den här typen av område som vi befinner oss i, webbprogrammering, utveckling, drift av mjukvarusystem, molnsystem, DevOps. Det är ganska fortfarande relativt nya områden. Okej, webben har funnits sedan 89, 90, och även om internet är mycket äldre än så. Men fortfarande så är det ändå rätt så moderna och unga utbildningar om vi jämför med liksom statsvetenskap eller matematik, där det liksom har sett likadant ut i decennier. Här ändras väldigt mycket fortfarande, vilket gör att jag tror att om vi tittar på vår utbildning och jämför den med en annan utbildning, så är den här utbildningen ganska unik oavsett om ni läser UDM eller VP. Vi har valt ett ganska djärvt spår. Vi kör JavaScript som det huvudspråket i utbildningen. Även om UDM, ni kommer ha både JavaScript och Java. Men Java är kanske det klassiska man har kört på universiteten sedan 90-talet. Liksom. Men vi försöker köra en lite annan väg. Vilket sen visar sig att nu har man faktiskt på Stanford också tittat på att gå över till JavaScript. Så att jag tyckte att men då låg vi lite rätt när vi gjorde det här för typ 4-5 år sedan. Men det gör också att det kan vara lite svårt att göra tillgodoräknande. Det är mycket lättare att göra tillgodoräknande i psykologi. För där läser man psykologi 1 här, så är det ungefär samma utbildning som om man läser psykologi 1 vid Umeå eller läser den någon annanstans. Men i de här nya utbildningarna så har det här liksom inte riktigt satt sig ännu. Man har inte fått någon konsensus, så det kan vara svårt att göra tillgodoräknande. Då kan det vara bra att veta att man kan göra någonting som heter ett utbyte. Och här är en skillnad då. Gör ni ett utbyte så säger ni att aha, men jag har inte läst den här grundläggande programmering som ni har, men jag har ju en kurs i grundläggande programmering i JavaScript. Visst, de ser inte likadana ut kursplansmässigt, har inte riktigt samma innehåll, men räcker det inte ändå så kan jag titta och säga, men om du har läst den kursen så är det okej, okay, då behöver du inte läsa vår kurs, och då gör ni ett utbyte istället. Och då skriver jag en notering på det, så när examen sen tittar igenom er vilka kurser ni har läst och säger, men de har inte läst grundläggande programmering, aha! Här står en notis från programansvarig att det är okej att istället räkna in den här kursen, och så kan ni göra det. Utbyte till godoräknande. Det finns på webbprogrammerare.se, vår programportal, eller UDM-programportalen som jag ska visa sen, så finns det en flik som heter tillgodoräknande utbyte. Ni kan gå in där och läsa om det här, direkt fylla i ett formulär som skickas till mig eller Jakob om ni vill byta ut en kurs eller tillgodoräkna en kurs. Det brukar inte ställa till. Ni får jättegärna höra av er på Slack bara om ni är tveksamma kring det här. Generellt sett så skulle jag vilja säga de här, alltså webbteknik 1, den kursen som inte riktigt faller in i ramen. Det är en kurs i HTML, CSS, webbdesign, alltså ganska klassiskt webbteknik, webbdesign kurs. Har man läst en sån sedan tidigare så är det helt okej att byta ut den här webbtekniket. Kan ni göra, det är bara att säga till mig. Grundläggande programmering. Visst, ni kanske kan programmera, ni har läst en annan programmeringskurs. Men ni får väldigt, väldigt mycket verktygsstöd i den här kursen som ni kommer att behöva. Ska ni hoppa över den kursen så vill jag nog att ni är ganska så duktiga på Git och jobbat mycket med Git sedan tidigare. Att ni har jobbat med JavaScript på ett, vad vi tycker då är ett modernt sätt. Med de senaste standarderna och tittat på de språkkonstruktioner som finns där och utnyttjat de nyare syntaxen också som finns med klasser och så vidare i JavaScript, för det jobbar vi med där. Det finns ju ett tänk här. Det är ju inte som så att den där kursen är en isolerad ö, utan det kommer en fortsättningskurs, och då har vi anpassat den här kursen så att ni får en bra ingång till nästa kurs.
Och har man då inte läst och kan de här begreppen inom JavaScript så blir det väldigt, väldigt svårt att komma in i nästa kurs. Så jag rekommenderar er nog att försöka läsa den här ändå om ni inte har gjort det tidigare. Alltså läst exakt den här tidigare. Frågor kring det? Mats kommer gå in på mer innehållet i den där kursen sen. Jag tror, nu chansar jag. Ja, okej. Okay. Läser ni sjöbefälsutbildningen så misstänker jag att ni kommer att stöta på ganska mycket verktyg, rent programverktyg och sådär. Men av utbildningarna vi har på universitetet så tror jag att de här utbildningarna jag har valt är nog bland de utbildningar som använder flest verktyg. Digitala verktyg av olika slag. Det är liksom så rollen ser ut för en utvecklare. Man sitter inte bara i ett verktyg, man har väldigt många verktyg som man jonglerar samtidigt. Det kommer att visa sig i vår utbildning, för ni kommer att stöta på många verktyg. Jag menar nu, jag sänder på YouTube, vi kör kommentarer via Slack, jag kör Twitter för att kommunicera med många studenter, vi kör Skype ibland, Facebook, vi kör Discord. När vi kör någonting som heter Peer Instructions lite senare in i utbildningen här om några veckor så kommer vi köra Discord istället för Slack för att hålla gruppsamtal och sådär för att den har sina fördelar. Vi kör Zoom i vissa fall om man vill köra punkt-till-punkt-kommunikation och sådär. Så det här är liksom olika verktyg vi kör kring bara för att bedriva kurserna som egentligen inte har så mycket som en roll som utvecklare att göra. Men om vi också tittar sen på vilka verktyg ni använder som utvecklare så kommer den här bilden att utökas dramatiskt med Git och GitHub och Visual Studio Code och olika terminalprogram och Docker och Vagrant och allt vad det kan tänkas vara. Så då kommer det ännu mer program. Ni kommer helt enkelt att bli vana vid att använda många olika typer av program. Och det är bara att vänja sig. Ni kommer att behöva installera en hel del på era datorer. Och då är det ju jättebra att ni har egna datorer som ni är administratörer på så ni kan göra det. Det var ett jätteproblem nämligen när vi hade fasta datorer som ni inte kunde vara administratör på. Och inte kunde köra igång servrar och sådär. Men det kan ni nu. Vi ska titta lite på vad vi har för verktyg kring kurs. Ja. Alla kurser uteslutande har en kurswebbplats. I många fall så ligger den kurswebbplatsen i CoursePress. Och CoursePress är det här systemet som vi utvecklade för 6-7 år sedan. Någonting som bygger på ett annat system som vi hade tidigare. Men vi försöker avveckla det helt enkelt för att vi vill inte hantera personuppgifter i det här. Utan det är lättare att universitetet tar hand om all personuppgiftsinsamling så slipper vi vara så GDPR-insatta. Vi kommer väl att gå åt att använda Moodle som är den mer universitetsgemensamma, men vi gör ofta så i våra kurser att allt material finns på GitHub. Så att materialet ligger där, sen länkas det in och vi ska titta på lösningar för Moodle för det där med. Vi har föreläsningsinspelningar på samtliga kurser, så har ni missat en föreläsning så är det bara att gå tillbaka och titta inspelningen. Det kan ju vara tryggt att veta om man har läkartid eller tandläkare eller något sånt där. Det går alltid att göra. Det är givetvis ett jättebra tips om man sitter och jobbar med en labb. Så vänta nu, pratar han inte om det här på föreläsningen? Ja, men då tar ni upp föreläsningen och spolar tillbaka så kan ni pausa och så sitter ni och jobbar parallellt. Sådär. Ni kommer ju hitta ert eget sätt att jobba på såklart. Alla föreläsningar streamas. Min princip är att på de här programmen, allt som sker på campus i den här uppsättningen ska också ske på distans streamat. Kommer det hit en gästföreläsare så streamar vi det. Vill inte gästföreläsaren göra det så får vi väl ta en annan gästföreläsare helt enkelt. Det är inte konstigare än så. Och som omvärlden ser ut och industrin ser ut just nu så vill alla komma och föreläsa för er kan jag lova. Det är inte frågan om att det är svårt för att hitta gästföreläsare. Det är snarare frågan om hur kan vi hantera alla förfrågningar som kommer. För det är ju en vanlig fråga jag får. Ja, men kommer jag få jobb efter utbildningen? Som det ser ut nu, de som tog examen. När jag stod på slottet vid examensceremonin så brukar vi mingla lite innan. En tjej, Frida, hon hade fått 2 jobb. Så då hade hon gett andra jobbet till en annan klasskamrat. Vissa stod och valde vilket jobb de skulle ta av de erbjudanden de har. Det är så det ser ut nu. Jag tror inte att det där kommer att ändra sig. Visst, vi är i en högkonjunktur, det ska man ju veta om. Det kan bli en lågkonjunktur, det kan bli en lite tuffare arbetsmarknad om några år, det vet man inte. Men
Jag tror att med den kunskap ni får i de här utbildningarna så är ni ganska väl rustade för att ändå ta er förbi även den typen av konjunkturcykler. För industrin skriker efter utvecklare idag. Jag var med på 90-talet, jag var själv student 98-99, den här IT-kraschen som kom. Då var det helt hysteriskt, det var ju verkligen, man kom ut ur föreläsningssalen så stod liksom Ericsson där med ett plakat och bara hej, vill du börja jobba hos oss? Hej, vill du börja jobba hos oss? Man kunde egentligen bara gå fram och säga ja, men jag kan programmera, jaha, så här, kom och jobba hos oss. Det är inte riktigt så idag, det är lite mer nyktert. Företagen är ganska duktiga på att trycka på vikten av att faktiskt ta sin examen och sådär. Men arbetsmarknadsmässigt så är det fullt högtryck idag, oavsett vilken av de här utbildningarna eller profilerna ni läser. Det var ett sidospår, men kanske ett viktigt sidospår att känna lite framtidstro. För det ska ni ha. Nu ska vi se, nu är min stream dött här, men jag hoppas att allt är okej. Ja, det är ingen som skriver något annat, det är nog bara min som har laggat ihop. Schemat finns i något som heter Time Edit. Vissa känner kanske igen det där som gymnasiet och sådär. Det är något nationellt system. På programhemsidorna så kommer ni hitta länkar direkt till klassens schema. Men nästan enklast nu är att ni loggar in på LNUSE student så får ni upp ett personifierat schema beroende på vilka kurser ni läser där. Kan ni titta där i. Även ni på distans. Det står ju en sal, men det står också alltid en URL till var föreläsningen streamas någonstans som det bara är att klicka på. Alla kurser kommunicerar på ett eller annat sätt via mail, även om vi försöker gå ifrån det. Jag brukar skicka ut ett introduktionsmail. Jag tror jag gjorde det till alla webbprogrammerare i alla fall. Nu minns jag inte, jag har så många klasser. Sen skickar jag inte fler mejl, utan det är liksom det där mejlet jag skickar. Men ni är jättevälkomna att skicka mejl till mig såklart om ni vill. Ofta är det som så att kurserna har egna mejllådor. Så att i nästa kurs har vi ett dv021 eller nu.se till exempel, så kan ni skicka mejlen dit. Då får både jag och Mats det. Så fall Mats är sjuk så kan jag läsa de här mejlen också och kan hjälpa till att svara. Så att nyttja de här kursmejlerna eller funktionsadresserna när de finns. Slack jag ska berätta varför vi kör Slack. När vi byggde CoursePress så finns det något som heter BuddyPress som är ett sånt här kommunikationsverktyg inbyggt med forum och grejer. Som vi tänkte att det blir skitbra, då kan alla använda det. Klassiskt forum liksom med trådar och sådär. Det var helt dött där efter några år. Det var vi som skrev, postade lite grejer och bara, ibland kunde man få en tumme upp. Liksom. Det var väl ungefär det. Så jag frågade studenterna, men ni måste ju kommunicera på något sätt. Ja, men vi använder Slack. Och då hade de satt upp en egen Slack-kanal. Där de hade all kommunikation. Så då tänkte vi och så började vi testa och så sa ja, men det här är skitbra. Så Slack har vi kört i ganska många år nu. Vi har också betalversionen av Slack numera så att vi betalar för era konton. Det kostar en slant men vi anser att det är värt det. Vi betalar faktiskt också för alla konton på studenter som har gått ut som fortfarande är aktiva i Slack. För jag tror att det är en ganska schysst grej. Många av dem som har varit inne och svarat er som har varit inne på Slack och skrivit. Beppe till exempel vet jag var inblandad i den här datordebatten där och sådär. Och Johan Gudmundsson och de här, det är ju gamla studenter, de sitter och jobbar på företag. Men de har kvar den här kopplingen och kan hjälpa till och tycker det är ganska spännande att liksom se vad händer beråt. Och då tycker jag att det är lite värt att betala för att de faktiskt är här inne också. Det gör att ställer ni frågor i de här JavaScript-kanalerna eller HTML-CSS-kanalerna så kan ni ju få svar från personer som faktiskt sitter och jobbar med det här som kan säga ja okej, men Rune brukar säga så fast jag tycker nog att vi gör så här istället. Eller jag ska inte taska mot Rune. Johan säger att ni ska göra så, men det är helt fel. Ni ska göra så här istället kan man säga. Det kan ju vara vettigt att lyssna på dem också. Jag vill gärna att ni, alltså Slack kommer, ni kommer använda Slack så fantastiskt mycket. Så installera desktopversionen och kör inte bara på webbversionen. Anledningen är speciellt för er på distans att vi kan dela skärm på desktopversionen. Det kan ni inte på webbversionen. Och när vi handleder på distans är det jättesmidigt om ni delar er skärm. Så kan jag gå in och rita. Bara, ah, men klicka här. Ah, här ser du och så kan jag stryka under och sådär. Det är skitsmidigt. Jag ska bara ladda om den här sidan så att jag blir så nojig när jag inte ser om det funkar. Men jag antar att det funkar. Annars kommer Jakob att springa in här. Mer om Slack strax. Skype används till viss del men vi börjar fasa ut det. Mer och mer och vi bör kanske använda mer och mer Zoom också som är ersättaren för lite andra verktyg vi har haft tidigare. Slack då, om ni inte redan har gjort det så går ni till coursepress.slack.com.
Ni kan inte logga in med ett studentkonto direkt där, utan vad ni måste göra är att ni skapar ett konto. Det som kan vara lite förvirrande med Slack i början är att man skapar ett nytt konto för varje workspace man har. Så även om ni använder Slack idag på jobbet eller privat, så behöver ni skapa ett nytt konto för det här, för att alla kontorna, alla workspaces är helt separerade. Man har inte ett gemensamt konto. Kör man Discord till exempel så är det ett gemensamt konto på alla kanaler, men här gör man ett nytt konto för oss. Så då klickar ni på Create an account. Sen när ni skapar kontot så fyller ni er student-ID. Alltså egentligen er e-postadress här, och så väljer ni ett student eller nu SE, och på det sättet så kan ni gå med i Slack. Det här hindrar ju för att andra går med som inte är studenter då. Sen när ni väl kommer in så ser det ut ungefär så här. Ni har en massa diskussioner, ni har en massa kanaler. Här står channels. Kan jag visa? Så kan jag. Här står det channels. Där är ett plus. Jag har för mig att det är där ni trycker. Trycker ni på plusset där får ni upp alla kanaler, och så kan ni välja att gå med i olika kanaler. Läser ni webbprogrammerare så rekommenderar jag att gå med i kanalen VP. WP. Det är liksom, där kan vi kommunicera allt som rör webbprogrammerarna. Läser ni UDM så går ni med i kanalen UDM. Vi hade en utbildning som hette UD tidigare, men nu har vi UDM också, så då går ni med i den kanalen. Sen kan ni hoppa med i lite, det finns lite roliga topics i Sharp om ni är intresserade av det. Topic POP, Topic Ruby on Rails, Random. Det finns massvis med spännande kanaler. Ni får gå med och gå ur precis som ni vill. Ni sköter det där själva. När ni går med, när en ny kurs börjar, så kan det vara bra att gå in i den kurskanalen. Och när kursen är slut och man är färdig med den så hoppar man ur kurskanalen. Är man inte färdig med kursen, man har rester, så ligger man kvar i kurskanalen, för då får man reda på när det är omexamination i den kursen till exempel. Så det där sköter ni själva. Ni blir inte automatiskt intryckta i kanalerna beroende på hur ni reggar er, utan ni måste göra det manuellt. Därmed är inte sagt att det kanske i framtiden blir som så att ni blir automatiskt intryckta, men det är lite handpol eller lite jobb för att sy ihop det där. Hur långt är det på mig? 7 minuter. Den hoppar vi. YouTube. Vi kör så himla mycket på YouTube. Vi har massvis med kanaler på YouTube. Den där chatten, jag sa det här tidigare. Chatten som är YouTube, även om jag kollar på den nu. Men det kan jag inte, för jag kan inte bli uppkopplad. What? Min dator har hängt sig. Vi ska se. Så. Den där chatten kommer vi att inte använda så mycket i kurserna, utan vi använder Slack-chattarna istället, som jag sa tidigare. För att alla föreläsningar är ju fritt tillgängliga. Vi är väldigt många som tittar på de här föreläsningarna som inte är studenter och ställer frågor och sådär. Men under en föreläsning vill vi kunna ta frågorna från just det som är studenter och inte från alla andra. Så att det där är en icke-officiell chatt på YouTube. Då ska vi se. Nu har det kommit massa frågor här, för min hade hängt sig. Men det verkar vara lugnt. Hittar ni inte, alltså normalt sett står alla länkar i schemat, men hittar ni inte så coursepress.lnu.se/live, där finns en listning på alla kanaler, så kan ni gå in och titta. Programwebbar. Det är inte bara kurserna som har programmensidor, vi har programwebbar, speciellt UDM och VP då. De hittar ni i Coursepress eller på de här länkarna. Om vi går in på en sån, jag går in på VPS lite fort, och det hinner jag ha någon minut på mig. Då gör vi så att vi byter till den. Coursepress eller nu SE, det är startsidan för de här programportalerna. Så Coursepress är den här kursportalen som vi har gjort, som vi kommer att avveckla så småningom. Men just nu så finns här ute i menyn finns programportalerna, så jag går till webbprogrammerare. Här dyker upp lite inlägg och sådär, nu var det ett tag sedan, men här har jag gjort lite intervjuserier och sådär med gästföreläsare, så då kan man titta på dem. Här finns en listning på kurserna som ni läser, så här har ni snabblänkat alla kurser, även om de också dyker upp under LNUS student. Men Webbteknik 1 till exempel ser ni, den finns en snabblänk här, och det gör det inte LNUS student. Här finns det tillgodoräknande utbyte, kan ni klicka på, så finns det information om utbyte av kurser och tillgodoräknande. Ny student, jag hoppas att ni alla har läst det här. Både jag och Jakob har ju skrivit någon form av välkomstbrev. Jag har till och med gjort en liten inspelning. Så de kanske ni har tittat på, men det finns länkat här. De här introduktionerna och så kommer från idag kommer komma upp här också under ny student.
Det finns information för näringslivet. Jag får väldigt mycket förfrågningar kring projekt och näringslivssamarbeten, så att de har en egen ingång där de kan höra av sig. Det är inte så mycket för er, men ni får jättegärna titta där. Det finns lite listning av kurserna, hur det är att plugga på distans, live, om vi kör någon programgrej live så finns det lite streams för det och sådär. Den här börjar liksom, i och med att LNUS är student, börjar bli bättre och bättre. Det fanns inget sånt för några år sedan. Så börjar den här liksom sakta men säkert inte ha något berättigande längre. Men så småningom kanske det blir som så att vi bara klarar oss på Slack-kanalerna liksom, och de chattarna som är där. Men det får vi se. Än så länge finns de kvar i alla fall. Så det kan vara bra att veta. Så. Vad ska ni göra den här veckan? Är det vecka 35 nu? Nej, det är vecka 36, va? Jag har glömt att ändra den. Jag inser det, för att där står det vecka 36 och det står helt fel pil. Ja, men det är vecka 36 nu och inte 35. Vad ni ska göra denna veckan, det är att... Jäkla skit. Nu gör vi så här. Jag trodde jag hade ändrat detta överallt, men inte här. Jag fick ju en liten bastning av Katrin där i morse att jag sa fel. Så, då ändrar vi så. Så, vad ni ska göra, ni ska självregistrera er på era kurser. Ni ska självregistrera på webbteknik 1. Ni ska självregistrera på grundläggande programmering. Och det gör ni genom att logga in på lnus.se/student. Check, det har jättemånga gjort. Ni ska titta på dagens introduktionsföreläsning. Vad bra, ni som är här, ni har redan gjort det. Så den kan ni sätta en liten kryss i rutan på. Ni ska delta och titta på kursintroduktionerna för grundläggande programmering och webbteknik 1. Båda har kursintroduktion denna veckan. Grundläggande programmering om 15 minuter. Så är ni, sitter ni kvar här sen så kan ni checka av den. Webbteknik 1, hjälp mig någon som har koll på det. Är det imorgon? Onsdag. Ja. Då ska ni kika på den också. Ni ska logga in på CoursePress LNUSC och... Det där profilinformationen på CoursePress, det är inte så jäkla noga. Men däremot så kan ni gå med i Slack. Det är en sån grej att göra. Gå in och läs lite general. Är ni intresserade av att köpa ny dator? Läs vad som har skrivits om det, för det har skrivits jättemycket senaste veckan. Har ni frågor om programmet och dess upplägg? Skriv i VP-kanalen. Ja, men kika runt där lite. På något sätt så kan man säga, för er på distans speciellt, eftersom ni har svårt att känna pulsen i kurserna. På campus så går man på föreläsningar, man sitter här tillsammans, man känner och kan känna av lite, vad ligger jag till i kursen, det är ganska lätt att göra. På distans är det där jättesvårt, man sitter isolerad, man sitter själv. För er på distans så blir ju Slack, liksom, det blir ju pulsen i kursen. Om ni är med i den kanalen så ser ni hela tiden vad folk frågar om. Och då känner ni också om ni ligger före, efter eller hur ni ligger till i kursen och sådär. Sen kommer ju givetvis föreläsningen att hålla på något sätt tempot i kursen. Det är de som dikterar liksom kurstempot. Men Slack är, tror jag, jätteviktigt, speciellt för er på distans men även för er på campus. Så använd det väldigt mycket. Då ska vi se. Jag har en minut till frågor. Har vi några frågor? Nej. Nu undrar jag om Jakob är med där eller han sitter och sover. Jag tänker att han inte byter bild just nu, vilket han borde göra. Och då tänker jag att han sitter och sover. För annars borde han snart vara beredd att stänga av också. Nämligen. Får vi se om han är det. Kul att se er. Det ska bli jättespännande. Det är alltid spännande att bara sitta och titta på er. Så vet man inte vilka kommer jag känna jätteväl här om några år. Vilka kommer jag aldrig att se igen för att ni har blivit helt avskräckta av mig här nu. Det kommer ni att bli också. Det kan jag väl vara öppen med. Ni har sökt in till ganska tuffa utbildningar. Det är ingen dans på rosor. De här, speciellt första halvåret kommer ni att uppleva att ni kommer att få jobba. Belöningen kommer. Det är en förskjuten belöning. Den här belöningen kommer om 2 eller 3 år. Jag berättade om arbetsmarknaden. Studenter som går ut från de här utbildningarna är ganska högt ansedda. Webbprogrammerarutbildningen är den näst mest, eller var i alla fall den näst mest sökta utbildningen förra året inom IT i Sverige. Det är svårt att ta sig in. Det är stor konkurrens. Tittar man på webbprogrammerarutbildningen så ni som sitter här är en av
500 som sökte. UDM, lite lättare att komma in på campus kanske, men också ganska högt söktryck faktiskt och börja klättra väldigt snabbt i popularitet. Just UDM är ju en bransch som man först nu kanske börjar få upp ögonen för att shit, det där kommer att bli kompetens som blir jättevärdefull i framtiden. Så att ni sitter ju verkligen i en guldsits allihopa. Och ta vara på den chansen, men jag vet samtidigt att alla kommer inte att klara av det. Vissa kommer att tycka att det är alldeles för svårt. Vissa kommer att känna att det inte är kul. Och är det inte kul så är det nog det värsta. Alltså det är en sak om man tycker det är kul, men tycker det är jättesvårt och får lägga ner jättemycket tid, kommer det att gå bra för er. Men tycker ni inte det är kul och tycker det är svårt och jättejobbigt, det är en liten varningssignal, för då ska ni tänka att ni ska jobba på det här sättet i flera år och sen ska ni också ut i arbetslivet och jobba med de här sakerna. Då behöver man tycka att det är lite kul faktiskt. Visst, vissa av er kanske kommer intresset att tändas, för det är ju faktiskt så med programmering att det här är som en trappa. Ni kommer att kämpa och bara liksom stå och stampa och sen helt plötsligt så bara kommer ni upp ett trappsteg så bara wow, den kommer ni att få ett så här lyckokänsla att bara shit. Och så börjar ni titta tillbaks när ni har liksom gått 8 trappsteg att bara shit, har jag varit där nere och jag hade svårt att ta mig upp hit. Om ett år kommer ni titta tillbaks på de här sakerna ni tycker är svårt om en vecka och bara skratta och skaka på huvudet. Hur kunde jag ens tycka att det där var något svårt? Men det är som en programmering. Det behöver koppla ganska mycket här uppe och det behöver man kämpa med för att få till de kopplingarna. Och man kommer att stånga huvudet i väggen. Ni kommer att tycka att det är jobbigt, men då får ni också ta stöd i varandra, ta hjälp av oss som handleder och även de studenter som kommer att handleda er. Så kommer ni att ta er vidare. Men jag kan ju lova att ni kommer inte att sitta lika många om 2 år som ni är här idag. Jag hoppas ju att ni gör det, men då skulle ni ju vara en extremt unik klass om ni klarar av det. För det brukar droppa av. Så säg att ni är, vad är ni som börjar nu? 150 kanske, eller något sånt där. Av dem så kanske det som tog examen förra året, 40. Men det vore jättekul om ni är 80 som tar examen om 3 år eller 2 år. Det tror jag inte är omöjligt. Vi har gjort om en hel del ska ni veta också och se till att öka stödet och sådär. Så jag hoppas verkligen att ni kan ta er igenom. Ja, slutar jag på en sån riktig downer? Ja, det är ju som det är. Men jag vill bara vara ärlig med att det är en tuff utbildning. Så att ni vet om det, så att ni inte tror att det här är någonting man gör på lite kvällar, några gånger i veckan bara, utan det här är heltidsstudier som gäller. Det är bara att gå in med det med fullt fokus liksom. Men se till att ha kul också såklart. Alltså ha kul med studentförening och sådär. Och glöm inte bort familjen, ni som bor hemma och har barn och sådär, utan ta hand om dem på helgerna. Men försök vara strukturerade, försök komma upp på morgonen och köra hårt. Det är nog det bästa tipset. Okej! Med det så tackar jag för idag. Vi tar en 10 minuters rast ungefär. Sen kommer Mats att köra igång. Om en kvart kommer Mats att köra igång, så ni fick lite längre rast ändå. Så vi 20 över så kör vi igång här igen, men det kommer en liten klocka och nedräkning och så. Tack för idag! Tack.